You're a pair of Schindler av ett och sånt kulturhuset. Where are you going? Våning 5. Alright, going down to Platinum. This one was a Hitzgruppen elevator, but has been modernized by Schindler. They keep the original call buttons. Ska ni? Du, vi ska nog faktiskt ner till botten, va? Nej, 1-0 vi ska förresten. Vänta, vart var den där shoppen någonstans? Ja. Det var botten. Det var botten. Ja, du kanske var plattan, ja. Ja, vi ser. Just det. Det var rätt väg. Så att det... För jag tror att det var jättefint. Du tror det? Ja. Huvudentré. Alltså man känner ändå sådär och... Det är bra. Still left here. There's the panel. Schindler. Very fresh. That's the floor indicator. The speaker's broken. So the floor indicator acts in a different way on this one than the other one. Thank you.
up to zero. Warning, mug. Let's test the audible. It's left. Huvudentré.